Tjena, tjena. Jag hoppas att du inte stänger av sig. Nu ska vi göra en utmaning som vi har pratat om väldigt länge. Och det är... Chubby Bunny Challenge! Chubby Bunny! Och vad är då Chubby Bunny? Då behöver du... Jag måste krypa på min rygg. Aj! Det du behöver, det är marshmallows. Det handlar om att du ska... äta så många du ska ha så många marshmallows i munnen och du ska kunna säga chubby bunny. Har vi något svenskt då? Eller säger vi chubby bunny? Vi säger chubby bunny. Knubbig kanin. Ska vi säga knubbig kanin? Nej, chubby bunny. Okay. Chubby bunny. Ja, och den som förlorar, den måste göra någonting. Ja. Vi har inte pratat igenom. Det tar vi sen. Ja, den får ta så här, äta chili. Måste, kanske. Gärna. Oh, vi är, det är 25 grader varmt i nu kör vi. Sverige. Okej. Okay. Okej. Okay. Är du redo? Chubby bun. Chubby bun. Stora. Chubby bunny. Chubby bunny. Jag har inte tuggat på den. Nej, jag kan inte. Tre. Jag måste plan. Tyria, har du kommit att gå till lite stressande? Chubby bunny! Varför vann du? Smaka! Fyra! Chubby bunny! Men du vet att... Chubby bunny! Jag gruvar på det här! Fem! Chubby bunny! Chubby bunny! Chubby bunny! Jag tror att du är med. Ska du spita och göra det? Fan! Vad är det då? Chubby bunny! Chubby bunny! Chubby bunny! Chubby bunny! Chubby bunny! Nej, sluta mesa nu! Ah, okej. Okay. Therese, du räknar till Chubby Bunny, Chubby Bunny! Du får vänta lite! Men vi behöver inte göra samtidigt. Ja, men det är ju det som är kul! Vi kör så här. Okej. Vi kör samtidigt nu. Okej, okay, rond 2. Du vann rond 1, det gjorde du. Ett. Chubby Bunny. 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 Fyra. Chubby bunny. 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 Chubby.
Jag tror det är hon jag faktiskt med. Är det allt? Nej! Vill du ha? Okej, ska vi bråka? Ska vi bråka? Nej, vi kör kappsång! Så vi ska sjunga kappsång när vi sjunger här. I got my ticket for a long way. Du var som whisky! For the way. And then show my legs on free company. Har du två? Ja. And I'm leaving tomorrow, what you say, when I'm gone, I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone, you're gonna miss me by my head, you're gonna miss me everywhere. Fyra. You're gonna miss me when I'm gone, when I'm gone, when I'm gone. Don't miss me.